Den senaste träningsveckan, hur har den varit? Den har varit bra, mycket energi och redo för match nu på söndag. Hur har ni laddat upp för att ta er an SKIs minne? På samma sätt som vi har gjort tidigare. Fortsätta träna, tro på det vi gör och vi går framåt i den här processen. Och jag tror att det kommer bli riktigt bra det här. När man möter ett division 2-lag så kanske det kommer att bli en matchbild där vi äger mer boll än exempelvis mot Norrköping. Hur ser du på det? Självklart måste vi ta tillvara på varje chans vi får och försöka avsluta matchen så tidigt som möjligt och inte ge dem allt för mycket kontringar och energi till att liksom tro på någonting. Hur ser du på våra möjligheter i Svenska Cupen? Jag tror att vi kan gå långt. Fokuserar vi på en match i taget och fortsätter liksom tro på det vi gör och liksom gå framåt i den processen så tror jag att vi kan gå långt. Hur tycker du att ditt samarbete med Erik och DG funkade senast? Bra. Jag vet vad jag får ut av Erik, jag vet vad jag får ut av DG och detsamma gäller dem liksom. Så att det är inte allt för nytt och vi har ändå spelat med varandra tidigare så att det ska nog inte vara några problem där.